Tjena på Skål med Fäsa igen! Välkomna ska ni där vart på grejen, nu video på kanalen. Idag ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att det är game day idag mellan Luleå och Rögle i Catena Arena. Rögle tar emot Luleå på besök i dagens match. Och Everberg är tillbaka ikväll. Äntligen är han tillbaka ikväll mot Luleå. Om ni gillar videon får ni ge den här videon en fet jävla like. Ni får också kommentera någorlunda samt. Det viktiga är att ni prenumererar så på den sista för att ni missar något. För det är ungefär 90% av er som kollar på mina videor som inte prenumererar. Så prenumerera för guds skull. Jag har inget mer att säga än att jag är på väg mot Catena Arena just nu. För match mot Luleå i Ängelholm. Down.
tar det en minut av den första perioden.
leder med 1-0 i mål. Och det är Rodrigo Albol som gör 1-0 för Rögle. Jag vill tacka Luleå för en riktigt, riktigt bra hockeymatch. Dessvärre blev det kanske inte en riktigt så bra video jag hade velat. Det var inte så mycket klacksång och sådant ikväll. Men det kan inte jag göra något åt. Det är bara att kämpa vidare och hoppas att det blir mycket bättre match för klacken mot Oskarshamn. För övrigt vill jag säga att det här var den bästa matchen hittills av säsongen för Rögle. Och den roligaste matchen att kolla på hittills av den här säsongen. Som sagt, så jag uppskattar jättegärna om ni gillar videon, får ni tumma upp den. Ni får också kommentera på en av era spånomsnittslagar för att inte missa någon. Så kommer vi alltså i nästa video. Ni är fantastiska gott folk, ni får det som bra och så ses vi. Ha det fett och hej då så länge.